Trycker man sen här på sportläge och så ser det ut så där, så trycker man in gasen i botten. Så gör vi det nu. Det är ett otroligt klipp i den här bilen. Det är 490 hästar så de gör ju verkligen sitt här. Måste tyvärr släppa av här nu. Hej på er! Kul att ni tittar. Idag blir det BMW, endast BMW. Jag utlovade ju för några avsnitt sedan att jag skulle visa min BMW X5 med alla karbongrejer. Och det var faktiskt så att igår satte de på alla de här grejerna nere på BMW här i Nyköping. Så jag tänkte visa det idag. Det är ju enligt önskemål så att säga. Så det här blir lite del 3 av BMW. Sen kommer jag även göra en recension av den här BMW X5 hybriden. Vad som är bra och dåligt och få fram ett litet slutbetyg med olika kriterier. Så får vi se. Så häng med idag och kolla på det. Ja, vi börjar då med de här karbongrejerna och då har jag då satt på, det här är en performance-delar allting. Då har de satt på den här läppen här nere. Personligen tycker jag det har varit skitsnyggt det här. Får en helt annan front på bilen, ser jäkligt cool ut. Sen så är det ju såklart speglarna har de bytt kåporna på, det här är karbon också. Och det här är såklart äkta karbon allting det här. Men helhetsintrycket framifrån blev ju jättebra tycker jag. Tittar man sen bakifrån då så har de ju satt på några små sådana här, ja jag vet inte vad det kallas, det är också karbon såklart. Och sen är det den här jättevingen som det står en performance på. Jag tycker det har varit riktigt bra och helhetsintrycket av bilen blir ju så himla häftigt. Så det blir en helt annan bil. Jag är jäkligt nöjd med det de har gjort. Och det här kan man då beställa på BMW och det är Holmgrens här i Nyköping som har gjort det här. Köregenskaper. Det är en otroligt rolig bil att köra. Den beter sig lite som en A5-serie, 3-serie. Du kan ha väldigt roligt när du åker på grusväg, motorväg och så vidare. Och även här nu ligga på en vanlig landsväg. Otroligt rolig bil att köra. Man får nästan som man längtar lite efter att köra bilen och det är ett plus. Sen om man tittar på de här lägena här, då har vi ju då här, det finns sport, det finns hybrid och det finns electric. Just nu åker jag på electric, men man kan ju prova här och så trycker man på hybrid då. Det ser ut så här, då lägger den i hybrid där. Och då använder den sig av både och. Trycker man sen här på sportläge och så ser det ut så där, så trycker man in gasen i botten. Så gör vi det nu. Det är ett otroligt klipp i den här bilen. Det är 490 hästar så de gör ju verkligen sitt här. Måste tyvärr släppa av här nu. Det är de lägena. Sen så om vi lägger tillbaka här hybridläget så har vi ju då det här med självstyrningen här. Den är ju jättebehaglig att ha. Om vi tittar där så kommer den upp där. Och om jag nu lägger in den här, ska vi se om vi startar den så. Då kan man då tala om här vad man vill ha. Till exempel vi sätter den på 80 eftersom det är 80 här. Och då lyser de där gröna lamporna där. Och då lägger den sig på 80. Och nu har jag min hand på ratten här. Har man shorts på sig, vilka jag inte har nu, då kan du bara lägga knät mot ratten. Och sen så styr den själv. Och det här har jag alltså sett och åkt med upp till Kiruna utan problem. Och det går att åka hur fort man vill med den här självstyrningen. Så det här är ju riktigt så här lyxgrej. Det finns väl i många bilar nu, men det är behagligt, jättebehagligt. Så köregenskapen med den här bilen, det blir faktiskt 10 av 10. Det finns inget att anmärka på här, plus att det är roligt att köra den. Pratar man sen komfort så BMW bygger ju alltid otroligt bra bilar. De är tysta och det är bra komfort i dem. Den känslan har jag haft hela mitt liv. Det som man skulle kunna ha någon anmärkning på med den här bilen, det är ju att det är kanske lite bullrigt bak. Men nu har jag också hundburen och ingenting över där. Så att det kan vara det som jag inbillar mig lite. Att det blir lite brusigt av det. Man får väl inte vara allt för petig. Så jag ska inte göra någon jättegrej av det. Men där skulle jag vilja sätta 9 i betyg. 9 av 10. Säkerhet. Pratar man säkerhet på en sån här bil så är de ju otroligt stora. Så för en själv är det ju en jäkla säkerhet att åka en sån här stor bil. Och de är tunga. De väger över 2,5 ton. Så det är klart att det är en säker bil. Och det är ju som vanligt i alla typer av bilar. Det är
krockkuddar både här och där och airbags sitter liksom överallt. Ja, det är vad det ska vara i en sån här bil. Så det är inget att klaga på där. Så gör ju också den här självstyrningen och den här bromsningen att du känner dig säker. Och de säger ju att de här grejerna reagerar ju mycket snabbare än vad en människa gör. Så man känner sig ganska säker även när det är mörkt och även på motorväg och så. Så säkerhet, det blir ju full pott där också. Det blir 10 av 10 där. Sen pratar vi ekonomi. Så det här är ju egentligen galet. Skatten på en sån här är för närvarande, jag tror, 360 kronor. Och den har då gått på 0,53 bland körning från fabrik. Så det är ju helt otroliga siffror för en så stor bil som väger nästan, eller mer än 2,5 ton. Men det som talar emot på ekonomin då, det är att som den ser ut nu med de här performance-delarna och den här utrustningen, så kostar en sån här bil oprutat närmare 1,5 miljon. Och räknar man då in värdeminskning på en sån här så är det ju brutal värdeminskning. Då kostar det extremt mycket per mil. Jag vågar inte tänka, men det är säkert över 100 kronor per mil man räknar om man räknar in värdeminskning. Så det är ju, ja, det blir ju faktiskt ett minus där. Men så jag säger på ekonomin då med de andra grejerna, och när man åker på elen så kostar det ju ingen bensin och så. Så ekonomi blir 8 av 10. Sen också kriteriet vilja ha-känsla. För mig är det verkligen vilja ha-känsla på den här bilen. Du åker som i vilken sportbil som helst, men du har alla de här egenskaperna då som finns i den här bilen. Du kan ha väldigt roligt med bilen plus då alla de här grejerna. Som till exempel här så har jag gjort ordning då med hundbur här. Och det här vart ju riktigt bra. Så det är perfekt. Så vill jag ha känsla. Du har allting i ett. Du har en jäkligt praktisk bil, utfällbar dragkrok, tryck på knappen där. Och väldigt rymlig är den också. Och sen som sagt plus att du kan ha skitkul med den här bilen. Så vill jag ha känsla, det blir ju full pott på det också. 10 av 10. Såklart finns det massa roliga finesser på en sån här bil och det här är en av dem som jag tänkte visa. Och det är ju alltså att den här går att styra med telefon. Det här kan man ju tycka är lite kul. Sitter hundarna i här. Så kan bilen köra så här. Lite som en radiostyrd bil man hade när man var liten. Men flashig funktion. Men den kan faktiskt vara nyttig. Jag har använt den någon gång i Stockholm när det verkligen har varit trångt. Stannar vi till. Så. Och sen så kan vi köra bakåt. Så backar vi. Ja, det är en häftig funktion. Som man kan hålla på och leka med om man inte har något annat för sig. Sammanfattningsvis då, vad kan man säga? Snittbetyget blir ju 9,4. Och som jag ställde frågan i titeln. Världens bästa bil? Frågetecken. Ja, enligt mig är det faktiskt där just nu. Jag har åkt med den här som sagt i 5 månader och 1700 mil. Och det finns i princip ingenting att klaga på och den är skitkul att ha att göra med. Så ja, det är nog världens bästa bil. Ni får gärna skriva här nere och kommentera om ni har andra åsikter. Jag skulle kunna stå här och babbla om bilar och bilmärken hur länge som helst. Men jag tänker inte göra det. Men däremot så tänker jag faktiskt testa lite bilar så här om jag får tag i. Alltså då menar jag bilar, lite bilar. Alltså inte någon gammal Peugeot utan då pratar vi såna här bilar. Typ likvärdiga den här, kanske någon Audi Q7 eller någonting sånt. Eller Porsche eller någonting sånt. Men jag ska försöka få till det i senare avsnitt. Så, det var väl det för idag. Sen roligt att ni tittar. Jättekul att snurra på. Och ni som följer mig hela tiden, superroligt att ni verkligen vill titta på alla avsnitt. För er som är brynäsare så blir det premiär på lördag. Vi åker till Linköping och kommer göra ett avsnitt där oavsett om Brynäs vinner eller förlorar. Men det blir uppsnack inför och sen på matchen och sen så efter. Så häng gärna med på det ni som gillar Brynäs. Ja, det var allt för idag. Jag vill bara säga stort tack att ni har tittat och hoppas ni kommer tillbaks. Ja, just det. Spellistor här. Kolla gärna in dem och prenumerera om ni vill där. Dra också en sån om ni tycker det är bra.
Superkul! Ha en fortsatt trevlig vecka, helg. Ha det bra, hej då!